precis. Fan, Anna, vi måste köpa nästrimmer. Hej allihopa, välkomna tillbaka. Idag är vi på Salong Leander i Linköping. Yes. Och jag ska sätta in ditt hår. Lyxigt. Lyxigt. Oh. Ska du också sätta i? Nej, jag ska nog skippa löshåret faktiskt. För att jag har bra längd på mitt nu. Okej, okay, är du säker? Ja, men kanske om man skulle göra en förändring någon gång och testa. Mm. Det blir inget idag i alla fall, utan idag ska Johanna fixa håret. Och videon är ett samarbete med Hair Talk Extensions och Studio Leander. Yes. Så ni vet om det. Nu ska vi se vad de går för. Säga min ärliga åsikt om vad jag tycker om håret sen. Ja, och jag ska säga min. Ja, ja. Här är före då. All natural. Jag ska få några bilder av dig sen. Ja, det är okej. Jag har inte gjort någonting. Ja, det här måste du se. Du, vad kort det är. Det ser ut som... Det kommer bli så jävla fint. Alltså, tänk dig. Värsta håret. Nu är du avundsjuk, va? Du får en ja. Sån här tvättning sen, jag lovar det. Ja, det är så jävla skönt. Ja, jag lovar. To the bar and to the back. I just wanna touch you. Wanna touch you. Shot from the dark. Yeah, we girls, we know how to rock. To the edge and back. We make the stars shine. Make the stars shine. Jag ser verkligen extremt guldig ut när jag ligger där i ljuset. Min klocka och mitt hår har samma färg. Min klocka. Kolla. Mitt hår. Olla. Olla. Nej, inte olla. Nice. Gud, jag ser jätteblond ut i kameran. Jag är inte så blond. Jag är inte så bra. Men Gustav. Mm, luktar gott. Nu är du ganska tung. Så du kanske inte kan sätta allt rätt upp så här. Är jag ganska tung? Ja, men du är ganska tung där. Direkt nu, direkt. Men om en vecka kan du göra. Är du med? Mm. Nej, jag är ganska tung där sitter jag och säger att du är tunn hår. Nej, det var inte så jag menar. Gud, vad du njuter nu. Yes, Johanna har ingen hår. Hon är tunn hår. Vi brukar alltid reta varandra för alltså, om man har dålig hårväxt. Nej, stackare, det har du inte. Det är bara att du är lite tunna strån här. Till skillnad från... Visst har inte jag tunt hår? Alltså, du ser ju igenom håret. Alltså. Jag skojar med den. Nej, man gör det. Man Nej. Gör det, jo. Fan. Precis. Fan, Anna, vi måste köpa nästrimmer. Eller hur? Fy fan, så vi tar fattar. Fy fan, vidrigt just nu. Vad skönt du är. Det är inte ens har ni, säljer ni den där strimmen där eller? Du fäller lite. Åh, nu kan jag gilla näsan full. Åh, kolla, det bara kommer det liksom. Det jobbar imorgon. Tjena Robin. Sen kommer mamma och mor och alla ner. Tjena. Måste jag med i vloggen? Ja. Vad roligt. Det är jag. Det är bra. Kolla, Johanna gör ordning håret. Oj, oj, oj. Snygg, va? Ja, för du ska göra som, vad heter det, Samir gjorde, såg du det? Nej. Han prankade, vad heter det, Jamalde. Ja, det såg jag. När han tog bort håret, ja. Färga ja, håret grönt. Nu ser jag helt schaskig ut. Här hamnar man alltid i skymundan. Sen vill jag ha en sån där. Oj, här har vi någon som har fått ett hår förut.
gör ni? Jag sitter och redigerar vloggen nu. Det här är dagen efter. Och jag, alltså vi är så himla trötta på kvällen, jag och Gustav. Så vi är tvärslocknade när vi kom hem igår. Men idag har jag gått hela dagen om året och jag är så jäkla nöjd. Alltså jag har haft löshår så jag typ gick i sexan. Alltså sexan jättelänge sedan, som man typ var 12. Och jag har aldrig varit så nöjd med ett löshår. Man känner det liksom inte. Jag satte ju alltså hair talk extensions. Och det som är så speciellt med dem är att de använder, har patent på en speciell tejp. Annan tejp man sätter är till egentligen för, det heter typ peruktejp. Och är till egentligen för att sätta i hårbotten. Medan det här är till för att sätta på håret. Och den här tejpen gör att det blir mindre belastning på håret. Och att det inte skadar håret på något sätt. Man behöver inte vila håret emellanåt. Utan du kan hela tiden sätta upp, eller flytta upp fästena liksom. Och samma hår kan du använda liksom 6, 8, 12 månader. Om du sköter håret liksom. Och jag som har så himla skadat och så himla tunt hår. Alltså gud, jag är så jäkla nöjd. Och ja, ni ser det ju här liksom. Gud vad mycket jag säger liksom. Klockan är 20:11 så jag är lika trött idag igen. Men vloggen måste upp till er imorgon. Eller nu, när ni ser den. Det som jag också tycker är så himla skönt är att oftast när man sätter ett löshår så tar det ju kanske typ 2-3 timmar. Det här tog 45 minuter. Alltså man sätter i ett fullt hår på mindre än en timma. Man kan liksom göra det på lunchen. Jag skriver lite i beskrivningen om det också. Jag ville liksom bara förklara lite för att om det ifall det blev lite luddigt typ. Att ja, hon sätter i ett löshår. Ja, fast det är ett speciellt löshår. Som är bra för ditt hår. Så jag ville bara klargöra det. Nu ska jag redigera klart videon. Och sen ska jag upp jättetidigt imorgon och jobba igen. Och sen kommer min mamma och min morfar och min bästa vän Alex. För imorgon ska vi börja flytta! Woohoo! Så de ska hjälpa oss med flytten och det är kaos här hemma och ser helt hemskt ut. Så redigera klart videon, upp imorgon, grejer hela dagen. Och sen kommer det flyttloggar. Så hoppas ni är taggade för det. Och hoppas ni gillade videon. Vi ses snart igen. Puss och kram. Hejdå.